Du har med dig dagsfylld. Ja, det här är väl i och för sig en lämplig husvagn, för den blir inte så stor. Åh, fippa! Men man svär inte i tv, ska jag behöva påpeka. Den här hittades faktiskt i en blomkruka med orkidéer på en thai-restaurang så sent som igår. Uppenbarligen är det någon som har släppt dit den för att bli av med den. Därför att de här finns i Amerika och det här är en färgmutation som är uppfödd i Sverige. Så den har inte kommit med orkidén från Thailand. Mm. Utan någon har lämnat den där. Mm. Vilket var lite dumt. För sådana här kan den man ser lite farlig ut. Om jag hade träffat den här och inte du hade suttit här så hade jag inte hållit i den. Men nu känner jag mig trygg. När folk ser ormar så är det ju väldigt många som tror att det är giftormar och som grannarna har släppt ut. Och så. Men om en stund ska vi titta på andra ormar också. Lite större, lite mer kramgoda. Du säger det. Nej, det här är inte Fångarna på fortet. Ja. Nyhetsmorgon. De här som jag sa, 70-80 stycken varje år. Åh gud. Boaormar, kanske ett dussin. Titta på. Du, om man skulle, jag gillar inte ormar, kan jag ju säga. Men nu är du kan här, då är man ju trygg. Kan trevliga djur. Ja, det är de säkert. Men, ska man behöva vara rädd när man träffar en sån här? Jag skulle inte ta tag i den, eller vad ska man göra? Nej, det är klart man ska inte ta tag i den, för den kan ju vara ganska sur. Nu har ju de här små tänder och kan ju inte förorsaka någon större skada, för de är helt ogiftiga. Men det... Och det påstås ju ibland att giftormar skulle ha släppts ut under 40 år med ormar. Hade aldrig förekommit mig vetligen någon giftorm som har hittats utsläppt i Sverige. Med ett undantag, och det var utanför en polisstation när man hade stoppat en skallerorm i papperskorgen. Och noga tejpat igen den här papperskorgen och skrivit skallerorm på som man ställt den utanför polisstationen. Oftast är det ju såna här helt vanliga svenska snokar. Och man ska vara absolut säker på vad är detta för orm. Jo... Då tittar man på huvudet så här. De fräser lite här. Så skiter de så här, för att det, det luktar väl illa som du känner. Det är en slags sätt att skrämma bort fienden. Titta på huvudet här ska du se. Har en orm två vita, gula eller orangea fläckar precis som två öron, då är det en svensk snok och ingenting annat. Det finns ingen orm i världen som har dessa typiska ljusa fläckar som öron. Då kan man vara helt säker på att detta är en svensk snok. Men han fräser och han är lite... den är lite... Men du kan ta den för dig själv. Han luktar precis rätt illa. Ja, de brukar göra det. Alltså, det är liksom ormvärldens skunkar. Ja, men snokar är ofarliga. Ser ni sånt här? Ni är ute mycket i naturen och cyklar. Ja, vi bor bland många sådana där. Ja. Och det är inte så trevligt med barn och så, men... Det är bra att veta att den där är ofarlig i alla fall. Ja, har man problem med huggormar får man ju flytta dem, och det är rätt lätt att göra faktiskt. Okay. Fram med en större kärl, uppspänd säck, tunna eller något, och så ut med en kratta. Eller räfsa och smyg på ormen, och så räfsa in under och så upp och ner i säcken. Det är ju det enklaste om man inte vill ta i dem. Och när man kör dem, man tippar inte bara vid grannens häck, utan man några kilometer bort, då kommer de inte tillbaka. Jag är inte lika rädd för cyklister som jag är på. Jag ska försöka vara lite mer delaktig. Ska be Jonas åka hem. Nu kommer han. Du kan titta på tv där, Lena.